Dags att kolla kommentarerna på den senaste videon då. När den här videon börjar så vill jag bara säga... Vem fan är svenska grisen? Ser inte så jävla dåligt ut. I play Pokemon Go every day. I play Pokemon Go. I wanna catch everyone. I wanna play Pokemon all day all day long. I want to die. Så nu var vi inne här på Svenska Isens kanal och jag hade tänkt att vi kunde kolla på Ronny och Ragges liv episod 1. Den titeln alltså. Och jag kan redan säga nu att de stavade fel på Ronny. Ronny stavas med O och 2 N och inte med Å. Ja, det här kan ju bara gå bra. Ragge! Ska vi köpa det där huset? Wow, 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 wow! What the fuck var det där? Det springer in 2 halvnakna barn som skriker. What the fuck? What the fuck är det som händer? Jag tror aldrig jag varit så jävla förvirrad i hela mitt liv. De börjar slåss och bråka om något jävla hus från ingenstans. Vad fan händer? Stop it. Get some help. Men vi kan ju för fan inte köpa det här huset, din jävel! Vi kan ju sälja bilen! Och jag undrar är vad fan tror ni den som filmar tänker? Den står och filmar ett par halvnakna barn som slåss. Om typ något jävla hus. Vad fan gör du? Så sorgligt att de inte ens har råd med en slagljudeffekt så att de måste göra det med munnen. Pew! Åh nej. I have crippling depression. What? What the fuck? Så nu springer de förbi en tjej. Undrar vad hon tänker. Och varför visar de hela arslet? Det är bara asäckligt. Och det tyder på en annan sak. De har inga kalsonger på sig. Vilket också är jävligt äckligt. För det andra. Vad fan är den här videon om? Först trodde jag att det skulle vara Ragge och Ronnys liv. Alltså att man skulle få typ följa typ deras liv eller något. Men alltså vad fuck är det här? Det är verkligen paraplyt som man ser lite ibland. Bra jobbat där. Bra jobbat. Vill man skrattar? Åt vad? Det här är inte kul. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Och där sprang de bort från kameran så att man inte kunde höra vad de sa längre. Nu slutar vi kolla på den här jävla skiten innan min hjärna förvandlas till en hjärntumör. Jag hade tänkt att vi kunde kolla på en till video. Vi tar den här. Pokémon Moon episod 1. Och jag ser bara redan här ett problem. Han laddade upp episod 3. Sen episod 2. Det går bra nu. Pengar rullar in som det ska. Det går bra. Tjena, här är Svenska Isen. Och jag tänkte göra en let's play på Pokémon Sun and Moon. Och det värsta var att han filmar av ett Nintendo. Man märker det eftersom han håller kameran och så skakar det lite.
och kvaliteten är inte den bästa, så ja. Jag har kört det här, jag vann Pokémon League, alltså Pokémon League Elite Four, det är de starkaste tränarna. Och Det är jävla kul att han skryter om att han vann över de starkaste tränarna på ett Pokémon-spel. Jag vann över de starkaste tränarna! Kommando! Stay cool. ett meddelande, eller ja, videochattning med professor Cookie. Jag har faktiskt gjort lite research. Han heter inte Cookie, han heter Kukai. Adventure rules number 2. Record your progress and save it. I always save. Okej. Alltså den här videon är ett stel. Liksom den är många stela tystnader. Okej. Perfekt. Ja, att vi, hon säger att vi kom igår och Ska du börja spela själva spelet snart istället för att kolla igenom storyn? Du kan väl bara klippa bort det här liksom. Alltså, man vill ju inte ens kolla på det här. Man vill se när du börjar spela. den där kunden är alltid glad att ge lärlingarna Pokémon. Och nu blev det helt tyst. Ja. Yeah. 2000 years later. Spelet rum och så här uppe i mitten. Ja! iMovie-text på slutet. Det vi alla ville ha. Det var inte så bra. Inte bra alls. Men allt kan man utvecklas med tiden. Så ta inte illa upp svenska isen. Hoppas ni gillar videon. Gilla där nere. Hej då! Pokémon